medium höger 30, tvär vänster där borta. 100 sen. Fyra, tre, två, ett. Kör! 40 medium höger, 30 tvär vänster, 100. Full höger över krön, 80. K höger plus, 50. K vänster plus öppnar, 60. Krön till medium höger minus sten inner, 30 tvär vänster, 60. Krön till full vänster, 100. Medium höger plus förbi vägskäl, trångt över lyft till medium höger plus, öppnar halvlång upp 40. Tvär vänster plus över krönsten inner, svag höger över lyft 50. Full vänster över sprätt till tvär höger minus 60. K vänster plus över krön 40. Tvär vänster minus, öppnar och nyper något till tvär höger över krön till svag vänster minus 60. Tvär höger 50. Svag höger över krön, sten ytter 120. Medium vänster plus 80. Vinkel vänster i vägskäl, upp 80. Osynlig kort vinkel höger i vägskär, osynlig vinkel höger 50. Full höger över krön 50. Tvär höger plus över krön 50. Medium vänster minus 60. K vänster plus till K höger förbi lada som nyper vinkel. K höger nyper vinkel här 30. K höger till K vänster, smalt 80. Medium höger minus 50. Tvär vänster plus, öppnar halvlång 30. Tvär höger 30. K vänster plus till svag höger, nu blir tvär. Svag vänster över krön, ner 50. K höger 50. Medium vänster plus, ner 50. Medium vänster minus 50. K vänster plus nyper något. Kinks 150. Medium höger sten inner 60. K höger minus 30. K vänster plus öppnar över krön 60. Alltså K vänster plus öppnar över krön 60 förbi mål. Medium vänster plus efter mål till kort medium höger